Andrew Lloyd Webbers succémusikal. Med mig som vanligt, Sveriges Radios politiska historiker Tommy Johansson. Hej Tommy, välkommen. Tack så bra. Om vi börjar med att förklara vem den här Evita Perón var. Ja, hon var ju något av en askungesaga. Flickan av folket som fick, om än inte sin unge prins, så i vart fall en medelålders president i Juan Perón. Det låter så magiskt det där. Ja, och han var ju en man som strax efter andra världskriget hade tagit över och blivit ledare för den till ytan största spansktalande landet i världen, då Argentina. Just det. Evita, eller Eva Duarte, föddes 1919 i ett arbetarhem utanför Buenos Aires, och när hon dog i cancer sommaren 1952 så var hon bara 33 år gammal. Och för många fattiga Argentina var hon madonnan som efter sin alltför tidiga död blev helgonet Evita. Ja, och hon, alltså bara 33 år och lämnat ett sånt avtryck och fått en hel genre uppkallad efter sig, så kallad peronismen. Vad var det för något? Ja, syftet med peronismen, eller Juan Perons ideologi, det var ett självständigt Argentina med en stark centralregering. Kapitalismen skulle hållas i schack, speciellt den USA-dominerade. Argentinas industri och råvaror skyddades med höga tullar. Men till skillnad från Castro, som kom till makten knappt 15 år senare på Kuba, så var peronismen, var och är den, ganska antimarxistisk. Men det fanns likväl socialistiska drag, och här kommer just Evitas engagemang för den fattiga majoriteten i Argentina in. Mm, hon var liksom en kvinna av folket. Och hur såg det ut i Argentina när Evita Perón kom till makten 1945? Ja, man hade faktiskt en mycket stor och välmående medelklass, men en väldigt stor del av befolkningen var fattiga. Och än idag så befinner sig nästan 40% av hushållen i Argentina.